Jag heter Jerker Eriksson. Och jag heter Håkan Sundqvist. Och tillsammans har vi skrivit trilogin om Victoria Bergmans svaghet. Och första delen heter Kaggepigen. Och den andra delen heter Sorgens ild. Så kommer nu på danska i 4 oktober på Lindhardt och Ringhoff. Ja, i vår andra bok Sorgens ild, som tar vid precis där den första boken Kaggepigen slutade, så får man lära känna karaktärerna lite mer. Vi kommer att problematisera historien som vi påbörjade i Kaggepigen. Och man kommer också få helt nya frågor ställda som knyts ihop i sista delen, Bytens anvisningar, som är planerat till att komma danska i vår.